Han som är så stor och stark och snygg och bara min har gått och lagt sig för idag. Jag ligger här bredvid och inser att jag har gått och blivit helt hypnotiserad av min kar. Och om jag håller käft och inte vänder mig för snabbt så kanske jag får stanna kvar. Jag vill röra vid hans rygg, jag vill låta mina fingrar trassla in sig i hans hår. Nu mitt i natten vill jag prata, jag vill fråga hur han mår. Jag vill lägga armen om honom, men vet ej om jag får. Men jag vet att om jag håller mig på höger sida kanske jag får stanna kvar något år. Han är ond, han säger tyckna kommentarer. Jämförelse är jag väldigt svag. Han skrattar åt folk när de haft en riktigt skit idag. Och deras miserabla liv och deras nederlag. Och trots att jag vet om det vill jag ligga här och lyssna till hans djupa andetag. Varför jag håller fast så hårt i detta sovande odjur har jag ingen aning om. För med en omfamning lite hårdare än lagom kan jag bli flickan som utav dumdristighet omkom. Men jag viskar tyst på natt och rättar till hans täcke utan att väcka honom.